Welcome to Uppsala. It's a small town. I slutet på maj kommer en ny park bjuda in lek i Gränby staden. Temat för lekplatsen är Uppsala i miniformat. Sen har vi ju slottet och andra delar också där det också kommer upp ganska högt. I lost my phone. By the cathedral, deep down in the mud. Så 10 000 röda rosor vill jag skänka er. Ja, 10 000 röda rosor för min smartphone.